Nu kommer Kristina Olsenlund. Varmt välkommen. Och du jobbar på Mark- och miljödomstolen och Vänersborgs tingsrätt. Så du kan ju... Jag ska inte stjäla din tid, utan sätt igång med de minuterna du har. Vi lyssnar uppmärksamt. Ja. Börjar med att tacka så jättemycket för möjligheten att få vara här idag för den här intressanta dagen om EU och svensk naturvård. Och jag tillbringar ju då största delen av min arbetstid på Mark- och miljödomstolen vid Vänersborgs tingsrätt. Men jag har min bakgrund inom forskning. Jag har forskat i miljörätt vid Göteborgs universitet och jag är fortfarande verksam där. Och det är väl lite grann det då som min titel på dagens presentation syftar till att verkligen tydliggöra. Jag har min akademiska hemvist i Göteborg. Med detta sagt, jag gör också en personlig betraktelse. Det här är inte domstolens syn på något sätt och det är inte heller min syn som domare, utan det är jag personligt som pratar. Kanske med lite inslag så småningom av forskning och domarperspektiv, men det är fortfarande jag. Jag har avgränsat mig till att egentligen bara prata om naturvårdsdirektiven, det vill säga livsmiljödirektivet och fågeldirektivet. Och det är lite intressant, vi hörde just om de här pelarna. Man brukar ju prata, man beskriver dem ofta som att de beskriver ett system för områdesskydd och ett system för artskydd. Och här tror jag vi är en av de, vad vi kallar det för, en av orsakerna till att det kan bli komplicerat ibland att diskutera de här frågorna. Därför att tanken, eller orden, styr ofta tanken. Vilket gör att när vi tänker områdesskydd, artskydd, då vill vår hjärna väldigt gärna sortera in de här reglerna vi sen ser. Handlar det här om artskydd eller handlar det här om områdesskydd? Men om vi tittar på systemen, så vi kan börja då med de här bilaga 1 i livsmiljödirektivet. Där finns då livsmiljötyper som man ska avsätta Natura 2000-områden för. Men vi har också djur- och växtarter som vi ska sätta av områden för. Och det är samma sak i fågeldirektivet. Där finns en lista i bilaga 1 för vilka fågelarter vi ska sätta av områden för. Livsmiljöer, arter. Så man skulle kunna, ja förresten glömde jag den här också, att i fågeldirektivet finns ju också den här bestämmelsen om att man även utanför Natura 2000-områdena ska sträva efter att undvika förorening och försämring av livsmiljöer för de här bilaga 1-arterna. Det blandas just det här med områden och så är det skydd för arter. Så man skulle kunna säga att i områdesskyddet finns det liksom en klick artskydd också på något sätt. Och även om man tittar på det här strikta skyddet för arterna som finns i livsmiljödirektivet och det generella skyddet för fåglarna i fågeldirektivet, så är det samma sak där. Att man går vidare och liksom tittar, men vad behöver de här arterna? Jo, de behöver de här områdena. Och då ska man även skydda de områdena för arternas skull. Och därmed kan man också då säga att det finns en slags klick av områdesskydd i artskyddet. Och med detta sagt så tror jag att man får en bättre förståelse av reglerna om man slutar sortera in dem. Och istället tänker sig att de här är integrerade i varandra. Och ser dem istället som ett integrerat skydd för biologisk mångfald. Och nu tänkte jag dyka ner i de här två som vi då nyss nämnde. Artikel 12, det strikta skyddet, och artikel 5, det generella skyddet i fågeldirektivet. Och ha då det här integrerade skyddet i bakhuvudet och tänk på det sättet istället. Artikel 12, nu har jag hängt en kåpa här från EU-domstolen tecknad bredvid. Det ska symbolisera att här har vi fått väldigt mycket hjälp från EU-domstolen i hur vi ska tolka den här artikeln. Jag tänkte bara ge några exempel på detta. Vi vet exempelvis nu med att avsiktligt, det gäller inte bara att man verkligen har för avsikt, det vill säga att jag ger mig ut med ett gevär och tänker döda ett visst antal djur. Det omfattar mer än så. De här bestämmelserna är tillämpliga även om det direkta syftet inte är att döda eller fånga något eller göra något annat avsiktligt. Det kan också vara att det blir konsekvensen. Om man accepterar den konsekvensen, då inkluderas det i avsiktsbegreppet. Sen vet vi också från EU-domstolen att det spelar ingen roll om den här åtgärden inte påverkar bevarandestatusen. Den är fortfarande förbjuden om det träffar de här listade arterna i livsmiljödirektivet. Och det gäller samma sak. Även om den här arten skulle ha uppnått och ha god bevarandestatus, så träffar förbudet också de här arterna.
Det betyder att man i varje fall måste faktiskt pröva om de här listade djurarterna som omfattas av direktivet finns i det här området där man ska vidta åtgärden. Man måste också pröva och se, kommer den här åtgärden att resultera i att de här förbjudna sakerna händer med djuren? Om vi tittar på det, den är lite speciell. Här saknas avsiktsrekvisit till att börja med. Och den här syftar ju då till att skydda viktiga delar av arternas livsmiljöer. Och då det handlar specifikt om den kontinuerliga ekologiska funktionaliteten. Det är den man måste se, förstörs den eller inte. För en plats kan ju så att säga ha kvar den funktionaliteten även om vi tycker att den estetiskt är förstörd. Men det kan också vara tvärtom, att vi tycker att det här ser ju lika vackert ut som tidigare. Men funktionaliteten kan förstöras. Och det är också viktigt att komma ihåg, har EU-domstolen sagt, att det här skyddet gäller hela året. Även om arten inte skulle vara där just då. Om platsen används regelbundet så gäller skyddet hela tiden. Det här att det är ett införande av ett strikt skyddssystem, det innebär då, har också EU-domstolen sagt, ett krav på sammanhängande och samordnade åtgärder av förebyggande karaktär. Det är det vi ska vidta som medlemsstater. Och det betyder också då att medlemsstaterna ska anta ett heltäckande regelverk och vidta konkreta och specifika skyddsåtgärder. Och det här anknyter lite till vad Jan sa innan, just det här att vi kan inte bara ha prövningar av de enskilda fallen hela tiden, utan det är väldigt mycket bättre om vi får en förutsägbarhet och vet vad vi ska förhålla oss till. Och EU-domstolen har också sagt att när det gäller skogsbruk så fick vi specifikt i skydda skogen veta att när det gäller skogsbruksåtgärder så ska vi pröva om den här åtgärden utförs på ett sätt som utgör ett förebyggande och hållbart skogsbruk. Om den grundar sig på en förebyggande strategi och om den kommer att utföras på ett sätt som inte åsidosätter förbuden. Sammantaget kan man säga då att för alla verksamheter gäller att vi måste, när vi prövar dem, ha kunskap om det finns en skyddad djurart inom området som är aktuellt och om den här verksamheten kan komma att skada djurarten på ett förbjudet sätt eller dess livsmiljö givetvis då, och på vilket sätt vi kan förebygga skador. Handlar det om skogsbruket, ja, då måste vi också ha kunskap om vad som utgör ett förebyggande och hållbart skogsbruk. Artikel 5 sen i fågeldirektivet, ja, det är då ett generellt system för skydd. Och att det gäller alla fåglar i Europa, det framgår av artikel 1, så man får läsa de två bestämmelserna tillsammans. Och här har ju då domstolen uttalat att det är oförenligt med artikel 5 att utesluta vissa fågelarter från skyddet och att begränsa skyddet till arter som tillhör det nationella beståndet. Vi får inte heller titta på om det här är en hotad art eller inte, eller om det ingår i bilaga 1 eller någonting annat. Alla arter omfattas. Och här tror jag vi har en annan sån här orsak till komplicerad diskussion. Därför att alla arter omfattas av ett skydd. Det betyder ju inte att alla regler ska tillämpas på samma sätt i olika situationer för olika arter under olika omständigheter. Man måste så att säga skilja på det. För systemet omfattar alla fågelarter. Men sen får man titta på vad reglerna faktiskt säger och i vilken mån det träffar alla arter och ska användas på samma sätt eller inte. Vi vet också att avsiktlighet här ska tolkas på samma sätt som i livsmiljödirektivet. När det sen gäller punkten D här också, att avsiktligt störa fåglar, särskilt under deras häcknings- och uppfödningsperioder, så kan man diskutera vad innebär störa. Stör man en fågel om man tar bort deras häckningsplats som den kommer tillbaka till och den inte finns där? Och då har EU-domstolen sagt att ja, påverkan på en viktig livsmiljö, det kan utgöra en förbjuden störning. Förbjuden störning. Alla störningar är nämligen inte förbjudna. För att en störning ska vara förbjuden så får den inte sakna betydelse för att uppnå syftet med direktivet. Den får inte sakna betydelse. Saknar den betydelse så är den inte förbjuden. Direktivets syfte då, vad är det? Ja, här har jag satt frågetecknet inom parentes av den enkla anledningen att det framgår inte explicit av direktivet. Man kan läsa sig till det ganska lätt i alla fall.
Det omfattar skydd, skötsel, förvaltning och kontroll av Europas fåglar. Och här ska medlemsstaterna vidta de åtgärder som är nödvändiga för att bibehålla eller återupprätta populationen av europeiska fåglar på en nivå som svarar särskilt mot ekologiska, vetenskapliga och kulturella behov. Och det är när man vidtar de här åtgärderna, då får man beakta ekonomiska krav och rekreationsbehov. Det här har EU-domstolen sagt är ett, kan man se som ett uttryck för det skönsmässiga utrymme medlemsstaterna har. Och man ska i vart fall se till att hålla populationerna på en tillfredsställande nivå. Vi får alltså lägga till, det är samma kunskaper vi behöver ha med oss i fågeldirektivet. Men vi behöver också ha kunskap om vilken populationsnivå som är tillfredsställande. Om arten i fråga är på en tillfredsställande nivå eller om populationen behöver återupprättas till den här nivån. Och om störningen saknar betydelse eller inte. För är den, saknar den betydelse, ja då är inte förbudet tillämpligt. Jag återkommer hela tiden till kunskap. Kunskap här är jätteviktigt. Och då är frågan, vem ska stå för den här kunskapen? Och här är miljöbalken supertydlig. Av andra kapitlet framgår att kunskapskravet och beviskravet gäller alla. Och det betyder att det är verksamhetsutövaren eller den som vidtar en åtgärd som har ansvar för att ta fram den kunskap och det underlag som behövs. Och här tänker jag återvända lite snabbt ner till diket där jag ibland känner att jag står som domare. Och med det menar jag att det är nere i det här diket på domstolen som alla författningar, all praxis, allting rinner liksom ner på. Så vi får också målen som vi måste avgöra. Och det kan vara frågor som är jättesvåra. Men vi kan inte säga, usch, det här var en svår fråga, ta bort den. Utan vi måste besluta i det. Och min önskelista som jag har, som, och det är min personliga önskelista när jag står nere i diket och kikar. Det är att jag skulle vilja ha mer praxis. Och med praxis då menar jag praxis från EU-domstolen. Vad gäller fåglar framför allt. Som inte gäller jakt. Men när det gäller jakt så har vi en hel del praxis. Men jag skulle vilja ha praxis även när syftet med åtgärden inte är att döda. Jag skulle vilja ha förebyggande strategier och generella regler. Det vill säga sammanhängande och sammanbyggande åtgärder av förebyggande karaktär. Det vill säga de som EU-domstolen tycks förutsätta att vi har att tillgå när vi ska pröva en enskild åtgärd. Men som vi inte riktigt har. Och sen kunskap. Jag vet att den finns och det finns särskilt här inne. Här finns all den kunskap jag efterfrågar. Men jag skulle vilja ha den samlad. Och här är en liten Göteborgs anspelning till viss del analyserad. Viss tycker jag är jättebra när jag som domare ska sitta och se. Jag klickar på det, den vattendrag det gäller. Jag skulle vilja klicka på det område som en åtgärd gäller. Och så skulle jag vilja få upp där vad man vet. Redan om typiska karaktärerna på landskapet. Vilka arter som man kan tänka sig hitta där. Vilka hot det finns mot de här arterna. Och deras livsmiljöer. Hur man kan hantera hoten. Och vilka förbättringar som kan göras om det skulle vara aktuellt med kompensation. Och härifrån så tänker jag säga tack. Och jag kommer att säga tack för er uppmärksamhet. Med en litet solo av en gynnare. Som varje morgon allt för tidigt. Stör mig och min make på våran viloplats. Så här kan den störningen också gå till. Gör det nu. Tack. Tack Kristina. Jag tänker så här att du kommer ju igen eftermiddag. Så då får du frågor. Och under tiden kan du ju rapportera in ditt fynd i artportalen. Tänker jag. Och har du hittat någon liten snigel på vägen så kan du också rapportera in den. Underbart. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Så återkommer du.